läge i box för Djurgården att de sätter så pass hård press och stressar Halmstad till misstag. Ja, Wengdal får gratislägen. Dinell tar ner den där pucken. Wengdal och boll! Nybro Vikings har tagit ledningen 1-0 hemma mot Halmstad. Man gör det i boxplay när Robin Wengdal får ett gratisläge av Dinell. Och han gör inga misstag när han rundar målvakten Jakob Crespin och lägger in en backhand in i mål till 1-0 för Nybro. Ja, han lurar ju Crespin rätt mycket. Han får ner en lågt där. Och sen gör han dragningen i allra sista stund. Och ja, det är en väldigt snygg dragning det där. Men hur tänker man som spelare? För du har ju spelat ishockey här. Fyra utespelare för Halmstad, men varav tre har klubba. Sklarnysenko till Eriksson som skjuter mål! Nybro har utökat sin ledning till 2-0 och det gör man i powerplay genom Simon Eriksson som i slottet får en passning av Nikolaj Sklarnysenko och dunkar dit den bakom Crespin. Ja, det är ett andra gången han skjuter där. Första är skottäckning och sen rätt upp i nästan krysset där nättaket i alla fall. Men visst, det är svårt. Du är en man mindre. Det går inte att markera alla. Se nummer 88 där han Bergholm tillbaka till Berg. Bra spelat! Vilken räddning av Pontus Antonius på nytt. Här hade jag nästan räknat till reduceringen. Ja, det skottet satt ju precis i krysset egentligen där, men Sklarnysenko. Oh! Nybro har utökat till 3-0 och det är trollkaren från Ryssland, Nikolaj Sklarnysenko, som skickar in 3-0 med 3 minuter och 12 sekunder kvar av den andra perioden. Ja, gör det väldigt snyggt där. Han får frigata här och den där lilla dragningen han gör där ställer ju Crespin helt och hållet där, så nej, mycket snyggt mål utav Nikolaj Sklarnysenko där. Sätter ju Halmstad i en oerhört tuff sits här nu inför tidigare möten bara mellan Nybro och Halmstad. Det har alltid varit väldigt tajt och Halmstad är ju normalt sett väldigt svårslaget lag, ska vi se här. Nu får jag checka upp mina ord för det är reducering med 8 minuter och 40 sekunder. Kvar av den tredje perioden så spräcker Sjöblom. Lukas Sjöblom, Pontus Antonius nolla och vi har reducerat. Ja. Ibland så ska man inte vara alldeles för snabb i sina analys. Så är det ju. Det här gör lite match av det här. Riktigt bra avslut utav Sjöblom där. Han hade ju för Halmstad i den här matchen. Ja, nu vågar vi nog lova det. Mål. Simon Eriksson som skickar den från Egelsson in i tombur och Nybro kommer att vinna den här matchen. Man kommer göra det med 4 mål emot 1 och Simon Eriksson kommer att noteras för sitt andra mål. Ja, det punkterar han tydligt där. Ja, han har varit bra idag, Simon Eriksson, tycker jag. Inblandade mycket